framme. Ja, harven är framme. Det tog faktiskt till kvällen på grund av att förgasaren började strula. Och jag fick kolla tändstift och alltihopa. Han dog några gånger för mig. Men nu är grollen igång igen. Bebbe är redo att följa med och köra lite. Ska du vara med? Ja, ja. Det ska jag. Det ska du? Ja. Ja. Men vet du vad? Nu gör vi så att vi startar upp grollen. Vi kör ut på potätåkern, blivande. Och så harvar vi. Mm. Kommer du, Bebbe? Ja. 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 Kom. Vi gör så. Är du med? Ja. 1, 2, 3. Oh! Ja. Startar vi. Så hissar vi. Perfekt. Så. Och så ska vi backa. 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 Nu ska vi åka och harva, Bebbe. Ja, vi ska åka och harva. Ja. Mamma är stund då. Så. Nu har vi kört lite ytligt. Vi provade djupt direkt. Det gick inte. Nu ska jag sätta ner dem hårt. Och ska jag bara kämpa på direkt. Ja, nu är vi färdiga med harvningen. Ja, det är väl bra det här. Det finns lite ogräs, men det är inte alls mycket. Här blir det x antal rader med potatis. Och här blir det sallad. Så. Och oj. Och tänk vad gött vi ska odla. Och verkligen massa sallad. Vi ska ha morot. Vi ska ha lök. Vi ska ha massa goda grönsaker. Och så ska vi försöka göra som vi gjorde, som vi inte gjorde förra året. Det är att vi ska odla efterhand. Så nu har vi förodlat, som jag visade då häromdagen, med sallad. Och det har faktiskt kommit, jag ska visa innan vi avslutar dagens video. Men vi har precis fått upp
sådana små groddar på isbärssallad och huvudsallad. Så det är väldigt spännande. Så de ska vi sätta ut. Och sen då när vi lägger den här jorden, så ska vi ju då ifrån dyngestan, så ska vi då odla massa god grönsak. Och då är det så här att först kommer våran vanliga sallad som vi förodlat, och sen kommer den här i landet. Gott. Riktigt gott. Men nu ska vi köra tillbaka grollen. In med den. Vi ska ställa bort harven. Och ställa in traktorn. Så enkelt. Ui! Så. Nu ser han nästan lite bar ut bak. Han brukar alltid ha någonting bak. Bakskopan eller vad det än må vara. Så. Stänger vi butiken. Så. Vi går in och så kollar vi hur det går med förodlingen. Ja, nu är vi inne här. Nu ska vi titta. Har det blivit några groddar? Jojomän. Kolla, kolla. Här ser ni. Titta. Där börjar de komma. Dyrt. Så häftigt. Vi har alltså isbärssallad, huvudsallad. Och sen har vi gul lök. Vi har inga groddar på gul lök. Men vi börjar se lite grann på broccoli. Som kommer där borta. Så spännande. Så snart är vi där. Ja, det är riktigt kul. Tack för att ni har tittat. Syns nästa video. Ha det gött. Hej.